Nu hade ju allting hänt. Nu hade tanterna varit här. Tantskådas. När det hade börjat med familjen hade ingen vetat om det. När tanterna hade fått gå in och ut i huset så var cheferna över. Och frågan är, vad hände sen? Ja, precis. Vad hände sen? Och det får vi se nu! Skoda öppnade ta dörr ut i världen. Vad som hände på en morgon stor. Riktiga tanter! Så ska det vara! När man var här ute så kände man liksom det. Dagen, den stora, började liksom. Ja, min glad uppkämpning. Så det var. Men alla ville ju se familjen. Här var deras husförhållande. En annan konstig sak. Det är det här. På västkusten så finns det några ålhanar. För länge, länge sedan. Ett riktigt, riktigt bra hus. Det är det. Därför ska vi gå till mittpunkten. Här kan massa tanter bo. Ja, det kan vi. Tantchefen hade förväntat överlevnad. Kolla. Smygman. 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 Nu ska vi se vad som händer detta morgon. Äntligen har vi kommit fram över vilka tanterna var. Och om familjen. Här ute är vi. Skålas närmare, närmare. Är det här huset? Just det här huset! Vi, familjen, vi är faktiskt chefer idag. Så att vi säger inte tanter. Hej då! Prenumerera absolut!